Jag heter Roger Abrahamsson. Jag jobbar på Utsiktnät. Det är vi som har elnätet här i Katrineholm. Vår modell fungerar som så att vi monterar en elmätare som mäter energin i båda riktningarna. Och varje månad så gör vi en avstämning. Och har du då under månaden matat in el i vårt nät så sparar vi så att säga de kilowattimmarna i minnet. Och det där gör vi 12 gånger om året och en avstämning efter årets slut. Som då kanske resulterar i att vi har köpt exempelvis 500 kilowattimmar. Som vi då ersätter med 50 öre per kilowattimme. Fördelen är att man slipper en del administration. Det är främst vi som nätbolag som sparar in på lite administration. Vi behöver alltså inte skicka mätdata till elhandlare. Utan vi håller det inom oss själva så att säga. Är det varmt här idag tycker du? Idag är det väldigt varmt. Tack så mycket. Tack.